och välkomna. Nu har jag fått ett hett tips av markägaren här. Att det finns ett grävlinggryt längre in i skogen här. Ganska långt in i skogen. Så jag har varit där och tittat och det ser riktigt bra ut. Och det ser ut att vara bebott också. Jag är framme här vid grytet. Nu är jag vid det hålet som man kan se som är mest trafikerat. Och det är ju där jag har satt kameran. Sen på baksidan av den här kullen i en jättebrant slänt finns det 5-6 stora hål till. Så jag tänkte jag flyttar runt kameran lite och så får jag se hur den rör sig. Här är också ett jättestort hål nere i den branta slänten. Man kan ju se var de har varit och bökat runt. Här har de letat efter mask. Och sen är slänten ner här också ganska mycket. Nu ska jag gå och byta minneskort. Så får vi se vad som har fastnat på film. De andra ställena har jag fått ganska gott om filmer på både räv och grävling. Så det verkar som att de delar grytet här. Jag har inte fått se några ungar än. Men rävens ungar kanske inte har kommit ut riktigt än. Men grävlingens ungar borde man ha sett. Thank you.
Ställt mitt gömsle här nedanför grytet. Uppe vid grytet är det väldigt svårt eftersom det är så brant, så jag får ställa det här nere. Men grytet är alltså där uppe i slänten bakom granarna där. Det går ju en stig ner från grytet och förbi gömslet. Vi har även en kamera riktad åt det hållet där räven brukar komma och gå förbi. Sitter jag här vid gränslet då. Så får vi se hur det här faller ut. Thank you.
fönstret stått ett tag där nedanför grytet. Och jag har fått både grävling och räv på film med mina åtelkameror. Tyvärr så verkar inte grävlingen vara ute så mycket när det är ljust. Det är bara vid några enstaka tillfällen som den har kommit förbi när det är ljust. Men räven däremot, den kommer både när det är ljust och mörkt. Så nu ska jag pröva i natt, tänkte jag, och sitta där vid soluppgången och hoppas att grävlingen kommer förbi. Räven också förstås, den vill jag gärna ha bilder på också. Men det verkar inte som de har några ungar, varken grävlingen eller räven. Då borde de ha fastnat på film någon gång. Vi får se vad som händer i natt. Jag får antagligen sitta där många gånger innan jag lyckas att få en grävling på bild. Men det kan det ju vara värt. Så jag hoppas att det blir en uppföljning på den här filmen. Med lite fina kamerabilder. Både på räv och grävling. Tack för att ni tittade. Ha det bra, hej då!